Hej och välkomna till en ny film. Ni har just kommit in på en YouTube-kanal som heter Arnstrands husbilsresor. Och vi heter Patrik och Anna-Karin. Vi bor i Alingsås. Vi har en KB 860 LGB som vi älskar. Verkligen. Och vi älskar att göra resor med våran husbil. Och idag är det skärtorsdag. Så då är det ju så gött att få åka iväg och det är så varmt ute och solen skiner. Och vi hoppas verkligen att den ska fortsätta göra det nu i helgen. Vi har liksom kollat kartan, vi har kollat väderappar, vi har kollat allt möjligt för att se att vi åker mot solen. Och vi har ett par kompisar med oss som har en egen husbil nu. Yay! Som ska åka med oss och det ska bli så härligt. Men vi börjar med att köra ut ur garaget. Välkomna! Det är en sten här på. Ja, det är lugnt. Okej. Det är väldigt fint. Ett fågeltorn. Känner vi igen? Oj, titta vad fint. Vasten. Det är den här måste det vara. Kör man in då eller? De har ju kört in. Då kommer vi stå rakt ut här. Liksom. Men det gör ju de också. Deras är ju minst lika långt som våran. Ja, fast de har ju mer space där va? Ska jag gå ur och säga stopp tills du... Så länge du kan köra in? Hur det ser ut bakom oss då. Eller ska vi köra ut och kolla och vända? Det finns ingen mer plats. Där är ju en plats också. Eller? Snyggt du. Då tänkte jag ta och visa er lite hur det ser ut här i Galtebäcks hamn och ställplatsen. Nu på morgonen här så har flera bilar åkt, så att utanför oss här så är det tomt på många platser. Men de har gjort
ställplatser och lagt sån här gräs som markeringar för ytorna. Då står man fint här längs den här lilla hamnstråket in här. Så jag kan gå ut här så får ni se. Står bilarna längs med kanten här. Det är en ställplats som är ganska enkel. Det finns ingen vatten eller vatten finns, men det finns ingen tömning och så här. Det kostar 150 kronor. Det är en frivillig avgift. Lite märkligt att båtklubben inte har det som en riktig avgift. Jag tycker de är värda sina pengar faktiskt. Man får stå 24 timmar här då, så att det är ett dygn som gäller. Så har man havet ut här, en liten hamn, lite grillplatser, lite stolar precis här ute vid hamnen då. Det heter ju Galtebäcks hamn då, så jag tror att det är själva bäcken då, tror jag rinner ut där nere. Det har en fågelskådare också med Sveriges största objektiv på sin kamera. God morgon säger jag också. Och min Patrik kanske har sagt det redan, så har vi sagt det båda två. Här står vi vid Galtabäcks hamn och har sovit gott. Våra grannar utanför har åkt. Vi har bara en granne kvar och som våra kompisar. Blåser lite grann men ändå, alltså det är inte t-shirt varmt. Blåser. Patrik har fiskat, försökt, men det vart inte så lång stund. För nu ska vi åka vidare tänkte vi. Och vi tänkte att vi skulle åka till, vad heter det nu, Tomat. Det är så dumt av mig att ställa mig och prata om sånt som jag absolut inte ens kommer ihåg vad det heter. Men det är ett tomatställe. Det är lunchrestaurang tror jag. Man hoppas man kan köpa lite tomatplanter. Det tänkte jag att jag ville göra. Och vi har hört om detta stället, att det ska vara väldigt fint. Så vi drar ditåt. Teardrops start to dry. Even when the sun begins to shine again. Taking all the advice there is and none of it has helped. Experience has made me realize that I won't build my life on empty words. Being so damn naive, it only hurts. I'm so tired of då ska vi faktiskt stanna till på ett ställe som vi alltid stannar på när vi är i trakterna. Ska få se. Kan inte låta bli. Allting är fint. Det skulle vara lite varmare. Är det lite varmare? Tycker du verkligen? Nu har jag väl rätt att klara det. Är det lite? Ja, men nu är du lite sjuk också. Jag tror jag är nog inte ingången. Däremot så... Nej, jag tror att det är runt här.
kan ha fel. Ni vet att det tog 2 minuter längre den här vägen, Anna-Karin, va? Nej, jag Det tror var något där. fel. Anna-Karin? Vilken väg tog 2 minuter längre? Den här som vi trodde vi skulle svänga in tidigare. Den första där. Ja. Vi åker dit man Vi hade leds. 2 GPS igång. Vi var koncentrerade. Vi körde Google Maps. Våran koppel visar klart. Oj, vad fint det var här. Tomatens hus. Oj, nu åkte det. Det blåser här med. Ja, det blåser därifrån tror jag. Men det är om vi sitter där borta, hade de sitter. Det är så fint vid lusthuset där så vi tar det nu. Det är den gräsmattan. Try to live without the borders. Tried so hard to be fearless at times, and I didn't know what I might find or what I'd miss if I didn't go. If I didn't go. I've always been afraid of the shadows, never really knowing what might appear. But once you get used to the darkness, your eyes will learn to see. They learn to see. So I will try. I will be scared, but I know that I stand tall. Know that it's okay if I fall, 'cause I fall back into your arms. I started to go, but I was frightened. I wanted so to find another way. I'm a late bloomer to everything the last minute. So before it's too late, it is too late. I will try. I will be scared. Då är vi på väg igen. Då har vi varit på Tomatens hus. Fantastiskt fint och god mat. Tomatpajen var väldigt god. Dagens husman var också väldigt god. Så har vi köpt tomatplantor och med i bilen. Ja. Och fröer. Kolla en fasan. Oj. Då har vi tagit siktet emot Ormanäsgårdens ställplats. Och nu kör de fel, vi ska köra höger. Ja, de kanske har Nej, vägledning. den går faktiskt rakt. Den går rakt. Den går till höger, så att följ efter dem. Grönt. I will try. I will be scared, but I know that I stand tall. I know that it's okay if I fall, 'cause I fall back into your arms. But even if the times are changing, and even if the stars might disappear, Då är vi framme vid Ormanäsgårdens ställplatser. Vi vet ingenting om det här stället. Och dessutom det är bara en plats kvar. Det är gräs på resten. Så det ser Illa ut. illa ut faktiskt. Ja, det är bara en plats kvar.
Det kan vi ju fetklämma då. Det var ju synd. Kan du vandra där inne? Kan inte du stå på gräset här då? Ja, Fråga dem om man kan göra det. Det borde vi kunna fråga. Ska vi ringa dem? Ja, kan vi. Så då, vi kommer fram till Ormanäsgårdens ställplats som var riktigt fint. Vi har ju vägen här framför oss. Men det är ändå helt okej. Och faktum är att vi orkar inte riktigt åka omkring mera nu. Utan nu parkerar vi här helt enkelt. Jag tror det är jättebra. Vi var ju på Siagårdens, eller Siaglass. Köpte vi något gott tunnbröd som vi ska prova. Sen ska vi grilla lite hamburgare. Men jag tror vi ska ta det lite lugnt först. En liten stund. Jag känner mig rätt trött. Trots att jag sov i bilen på vägen. Ja, det är klart. Jag lär det också. Solen sticker fram. Kan du vänta lite på macketiden? Kolla vad fint. Klarar du utan henne igen nu? Ser du? Lägga på. Stöjet. Då har vi vad då här. God morgon. Då är vi klara på sig. Nu ska vi åka vidare. Vi är just nu vid jag måste kolla här. Ormanäsgårdens ställplats. Ett fint ställe. Vi har stått här en natt och vi har haft en utsikt över sjön och haft det härligt och gött. Sovit gott har vi gjort. Och nu har vi också fått klappa på lite lamm och gått in i deras fina gårdsbutik. Ja, de var riktigt tama. Och är nu på väg mot Söderåsens nationalpark. Där tänkte vi stå en natt och fira lite påsk. Äta lite god påskmat tänkte vi med våra vänner. Det ska bli mysigt. Ja, men då åker vi. Så får ni följa med på vår resa mot Söderåsen. Då ska vi börja med att tömma lite. Och det fanns tydligen en tömningsplats inte långt härifrån. Rovelyckan. Rovelyckan. Ja, dit åker vi. Börjar vi tömma lite gråvatten. Och fyller på vatten kanske. Det skulle vi göra. Vi har nästan fullt, men... Jag tror vi duschar varenda dag. Ändå har vi fullt. Ja, det räcker rätt länge. Faktiskt. Va? Det räcker rätt länge. Ja. Jag skulle önska något hade varit lite större gråvattentank faktiskt. Ja, det kanske hade varit Nu är inte den helt full ändå, men... Men det är bra att vi kan tömma den nu då. Kolla alla vitsippor här, vad fint. Ja, men prova. Prova vi ser som händer. Det står ju man Ramlar inte i bara. Det ser väldigt fint ut vattnet.
Smakar inte kiss. Underbart. Det är lite kickt. Hej på er på påskafton. Inga överraskningar på påskafton. Det är ägg och det är sill och potatis och det är västerbottenostpaj, lite köttbullar, påskmust naturligtvis. Sallad och lite gräddfil och gräslök. Det är typ det vi har på påskafton. Alltid. Sen grillar vi lite ikväll. Men jag tänker att det är nog ingen idé att visa det för att det är ganska basalt. Basal mat på påskafton. Men glad påsk på er alla. Morgon har vi satt på oss värsta fritidskläderna och ska ut och gå. Vi är ju då vid Söderåsens nationalpark och det är ju en upplevelse i sig. Har ni inte varit här så ska ni absolut åka hit. Ta med fritidskläder och gångskor. Man kan gå en kortare sträcka men man kan också gå en längre. Och vi har ju varit över nu och gått en lite kortare sträcka igår. Men nu står vi på Skäralids camping och tänkte innan vi åker iväg att vi tar ytterligare en promenad. Och då tänkte vi komma upp på toppen. Nu är det ju precis så att bokarna har slagit ut lite grann så det är jättevackert. Och när vi var här sist var ungefär samma tid på året. Och det känns ju inte riktigt som man är i Sverige och det känns definitivt inte att man är i Skåne. För den här klipporna och den här revan, alltså det är så vackert. Så det måste ni se och det kommer ni faktiskt få se nu. För nu tänkte vi ta den här promenaden. Vi får se om det blir 7 kilometer. Jag tror inte det, men det kan bli 7 kilometer. Vi hoppas på det. Vi skulle behöva det efter de här påskgodisen och tårtorna och allt det som jag käkat. Så ni får följa med på den promenaden. Kul. Vi är ju här va? Kulturrum, Där är vi. Ja, precis. Och sen... Är det de här som är Ja, det är Ja, den höjden eller? Nej, Nej, det är höjden här. är längs med dalen här. Ja, det är så. Så igår gick det jula eller här så gick vi tillbaka. Eller vi gick här ner i dalen i alla fall. Ja. Och så vi ska upp på den här röda då. Den röda, det är den vi kom sist. Tillbaka det. så går man här uppe på... Här uppe är höga liksom. Vi gick väl hela gula igår? Ja, det gjorde vi. Så ja, precis. Det gjorde vi. Det kan vara 3 säger jag på att det var typ. Ja. 4 står det här. Och hjortsprånget den ligger på 7,7. Ja. Och det kan inte vara, de måste kunna komma närmare dit. Själva hjortsprånget ligger ju på digarna. Jaha, på denna sidan. Det står att den tillhör 7,7. Är den på denna sidan? Ja, Är det det den där är som var på hjortsprångsrund. höjden som vi såg? På andra sidan. Hjortsprångsrundan 7,7. Jag tyckte hjortsprång, det ser så läckert ut där, går ut där. Men där gick vi ut Nej, på vi det. kom inte. Nej, vi var på andra sidan. Ja.
har kallat den här ravinen för revan, men det heter ju ravin naturligtvis. Ja, här borde vara barnförbjudet att gå här. Patrik håller sig säkert avstånd. Där nere ser man bäcken från igår. Ja. Tänkte jag skulle se det där hjortsprånget någonstans. Du kan... Gå ut där, snälla. Det är dimma. Där nere ser man själva klubbhuset, eller vad man ska kalla det. Ja, det är som en djungel nästan. Ja. Eller på något sätt som en regnskog. Det är änden på den här ravinen här. Jag håller i mig. Det var lite längre fram. Det känns som att jag är någon slags ledsagare till dig här nu. Ja, jag drar ut på... Här. Vad är det? Jag plötsligt får blodtrycksfallen och så bara ramlar. Jag? Men jag får inte blodtrycksfall. Nu släpper jag det. Mm. Så då går vi förbi Liagården här. Och ska neråt. Vad står det? Skåneleden kan vara den. Paralyr 3,5. Ja, vi måste ju... Ja, kolla på kartan. Det kan komma bilar. Ja, nu är vi på väg neråt. Det är svårt att se lutningen här, men brant är ordet. Ja, det är en annan utmaning. Ja, här var lite annat. Vad tur att de här stenarna ändå är lite vassa sådär, så man kan ha något att staga emot. Här har vi vändpunkten. Här är vänt. Nu är vi längst bort i dalen. Går vi tillbaka. Wow, vad fint här alltså. Oj, oj, oj. Så möra vi blev efter den promenaden i Söderåsen. Men vad fint det är där. Det är andra gången vi är här. Och sist vi var här så gick vi 7-8 kilometer. Och idag blev det 10 av någon anledning. Fast rundan var 7,7. Men vad fint det var. Alltså det var ju så... Ja, vi gick ju mot den här hjortsprånget, så vi på andra sidan den här gången. Och när vi väl kom ner efter stupet, om man säger, man kommer liksom alla längst bort för att kunna gå ner igen, så var det ju väldigt brant. Och så kom man ner och då kunde man egentligen börja ta sig tillbaka mot själva ingången, om man säger.
Oj, kolla vad vitsippen. Ja. Vi är verkligen ute i skogen. Inte i småländska skogen längre, utan vi är i Västergötland. Ja, Västra Götaland. Ja. Vägen blir mindre och mindre. Men vi har ju sett tidigare att en alpa kan ta sig fram hit. Ja, Så då bör ju vi kunna klara det, tycker jag. Alpa och de hade några vänner med sig, tror jag. Ja, KB 780 Sen. tror jag var där också. Ja. Så nu ska vi se om det funkar med en 860 och med en hobby då. Nu har det regnat lite också, så vi är lite nervösa för att det ska vara... Ja, spinn på gräset. Bärgare på påsk har vi varit med om förr och det är vi inte sugna på i år. Det vill vi inte göra igen. Verkligen inte. Är det här det? 700 meter. Så. Mm. Snällt. Väldigt trångt. Där uppe är det. Är det här uppe? Sjötofta fritid, Kvarnsjöns naturkammare. Nej, men hur funkar detta liksom? Vi får åka. Vad sa hon i telefon? Hon sa att man kunde åka omkring och titta efter en plats. Nej, men vi skulle kanske behöva... snatcha lite innan. Vi ber dem åka förbi här. Ska vi se här. Ja. Åka ner nu. Tjenare! Kom fram här i rutan. Tvekar du? Nej, jag bara funderar på... Men vi åker... Jag vet inte om vi skulle läst mer på den... Jag vet inte. Skulle vi läst mer på den skylten eller? Hej! Nej. Åh, vad trevligt. Hej! Vad roligt! Här sitter vi. Ja, ser det. Ja, men vi åker väl fram och kollar eller? Det var... Tänker du? Ja, längst bort var det fina platser med vid sjön liksom. Om jag såg på den kartan. Ja, skön. Hela där framme någonstans. Ja. Ja, men det ser ju väldigt fint ut. Men sen vet man att man ska köra ut på gräset så är det lite läskigt. Vi får inte köra fast nu bara. Det borde ju vara rätt torrt i marken där med. Ja, säg inte för mycket när det står där. Ja, det kanske blir jag som Ja, precis. Vi tar det väl lite lugnt framåt och kikar. Ja, Ja, Om vi ställer oss någonstans där andra står så ja precis. Ja, men vi precis. får väl Vi ta oss... kör ner och så kör vi upp längs Kör vägen upp för att här se och- hur det ser ut. Ja, speciellt surt borde det ju faktiskt inte vara när det varit väldigt torrt i markerna längre. Ja. Nu har det ju för sig regnat lite idag, men det har ju bara varit kanske idag. Eller de här dagarna. Ja, men vi rullar upp där på toppen så ser vi vad som händer där då. Ja, vi kan ju köra upp och kolla läget Ja. där uppe. Ja, men det gör vi. Ja. Nu. Vi tar sats här och flyger över ravinen. Precis när vi tog sats upp för backen då mötte vi en bil precis på topp. Så typiskt. Det var enda bilen idag som kom där liksom. Han körde ju undan hela banan. Ja, det gjorde han. Varför kan vi inte starta nu då? Så. Vi är
väldigt fint i ordning gjort. Jättefint. Toalett och dusch har vi häråt. Där borta då. Och hopptorn. Man kanske skulle gå runt och kolla lite innan man... Ja, men det kan vi ju också göra. Vi kan ju liksom åka upp här på toppen och så får vi gå runt lite grann. Så vi vet vad vi åker ut på. Jaha. Ska vi åka upp där då? Ja. Eller åka ner där kanske. Vi åker ner här. Åka ner där, ja. Ja. Står det en kabel där nere? En plåtis. Är det elplatsen man vill ha? Ja. Är det någon som är på väg att åka eller? Det är frågan. För det ser ut att vara väldigt stjärnära där borta. Eller har de kommit? Var stod de då när de var här? De stod ju... Jag tror att de stod längst fram där borta vid vattnet. Här kan det stå med. Naturcamping, jag tror det måste vara. Vadå? Att det... Den platsen där uppe. Den kanske är utanför naturcampingen. Om det är staketet är naturcampingen. Men den mässan fastnade han där? Ja, han försvann. Han skulle kanske in där. Men vem var gubben ni pratade med då? Nu ringer han. På din telefon, vart var den? Nu är jag ju som mest... Han kommer mässan också. Så kommer vi. Ja. Han trodde han skulle få fritt spelrum här nu, så kommer en till husbil. Mm. Är det min? Ja. Här borde den kunna stå. Ja, vi har lite svårigheter här. Nej men. Vänta, jag ringer honom här. Han vill backa där. Ja, nu är det ju upptaget naturligtvis. Du kan inte svara, jag. Nej, jag kan inte. Stackarn. Han får köra ut. Ja. Tack. Stackars honom. Du kan inte hjälpa till på något sätt? Jag försöker ringa honom från min telefon, men jag går ju inte med den så länge han ringer dig. Hallå? Då har vi kommit fram till Kvarnsjöns naturcamping och vi hamnar lite så här för att det står en stor hög med ris här framför. Det gör inte så mycket. Vi har utsikt över sjön, det var det viktigaste. Nu ska vi plocka fram lite mat och sitta och äta lite med våra kompisar. Det ska bli skönt. Det är lite småruggigt ute, så det är liksom ingenting att sitta ute i. Om man inte har en solostove som vi vill köpa. Och det har vi tänkt att vi ska göra. Vi ska köpa en solostove, för det är ju för mysigt att sitta ute så här. Men vi har ingen. Vi måste skaffa det. Ja. Ni kanske inte får se mer av den här kvällen, men imorgon åker vi hem och då ses vi efter frukost imorgon bitti. Ses imorgon. Det är svårt sjuka och dö. Med kopporna, man får feber, utslag och så en del får lindra sjukdom, andra får ganska allvarliga sjukdom. Tack så mycket, Magnus Wislén. Tackar. Tack. Ganska snabbt efter att serieskaparen Linda Skåmans pappa fick... Vi står ju på en naturcamping. Så får man stå lite var man vill på
inom området. Välja plats själv. Väldigt fint ställe här. Precis vid sjön. Vi har placerat oss här uppe. Det är en stor påskbrasa typ där som de inte har eldat. Det ser inte så bra ut, men vi ser vid sidan där så vi ser inte den där brasan från våra bilar så att det funkar bra. Frågan om man vågar gå ut på. Det står att man får fiska här också, men det ser väldigt långgrunt ut. Man ser stenar långt ut här. Hjälp alltså, den här bryggan är inte allt för frack. Ja, så har vi campingen bakom oss här. Ja, läget kan man inte klaga på. Jag ska ta en liten promenad så filmar jag lite på de här faciliteterna som finns också. Det finns elplatser om man vill ha. Då blir det lite mer uppradat här. Vyerna uppifrån toppen. Dammen och sjön strax där bakom. Här finns platser att hitta. Om man är en mindre bil givetvis så är det lite enklare. Våra kompisar drog ner här igår på gräset i ett försök, men de la i full backe upp sen för det kändes lite väl fuktigt på mossan här. Men det är annars fint att stå precis längs med dammen här. Inte så dumt faktiskt. Jag kan ta och gå upp här så får ni se hur det ser ut i backarna upp här. Det är härligt lugn på en sån här ställe alltså. Då är det dags för oss att säga tack och hej för den här helgen. Påsken 2025. Ja, det var den. Det var den. Vi lämnar Kvarnsjöns naturcamping och det är måndag. Och inte alls mycket folk här på den här campingen. Det var ju lite beläggning när vi kom precis. Ja just det, vi ska ju tömma här också. Glömde jag. Men vi gör som så att vi säger hej då. Så ses vi i nästa film. Vad nu det än blir, det vet man inte. Ja, men nu får vi nästan köra innan. Nu blir det något långt. Ja, vi säger hej då först. Ha det bra. Hej då. Hej då.